Jaha, det är alltså i morgon Ännu så länge är det väl inte mer än fredag kväll. Och En hastig titt på en del av programmen hos oss i TV1 ikväll avslöjar att nu närmast ska vi begå en seriestart. Det blir ett resemagasin. Lättsam konsumentupplysning utlovas det. Ja, så hittar vi programmet Livsviktigt klockan 19. Det är ett program om potatisens hårda liv. 5 klockan 20 och Så bjuder Kerstin Meyer in klockan 21.50 vänner från konsertestrader och scener. Bland andra sångarna Lena Hohel och Magnus Lindén och Trio del Arte 21.50. Och så Till sist kommer reprisen på 20.00 på en ny repristid klockan 22.50 till 10 minuter i midnatt. Nu ska vi gå premiären på ett resemagasin som heter Packat och klart.